här än min brudgum och min vän. Han kommer för att hämta hem sin brud som står smyckad ut i bröllopsbruden. Ja, halleluja, snart ska dagen gry. Ja, Jesus kommer ut på brösten sky. För oh, jag längtar hem från tåras land, där blir hem till himlens ljusa sköna strand. Smalen är att vandra korsets stig, och ibland den synes trång för mig. Men jag vet att säkert hämnden bär, för min Jesus han har banat vägen där. Men nu då? Halleluja, snart ska dagen gry. Ja, Jesus kommer ut på brösten sky. Ja, och jag längtar hem från tåras land, där blir hem till himlens ljusa sköna strand. Men jag nu. Ska dagen gry. Må vi vara med, Saronsdalen, är ni med lite nu här? Ja, Jesus kommer ut på brösten sky. Ja, jag längtar hem från tåras land, där ni hem till himlens ljusa sköna strand. För oh, jag längtar hem från tåras land, ja, där ni hem till himlens ljusa sköna strand, ja, sköna strand. Oh, jag är hem till himlens ljusa sköna strand. Hoppa! Härligt. Ja, det var grejt. Martin Lindberg. Härligt. Vi tar den igen. Nej, jag skojar. Men alltså det känns ju gott, inte sant? Det är ju så här att vi tror att det väntar en himmel, det väntar något bättre än det vi ser här. Vi tror på en morgondag som är ljus, eller hur? Som är fylld av hopp. Hur ljuvligt är det inte att höra stegen från dem som kommer för att frambära goda nyheter? Kan du säga ett litet amen på det? Amen. Du förstår, det är goda nyheter som den här världen behöver i den här tiden. Och hur ljuvligt är det inte att höra de stegen, säger Guds ord. Det är dina steg där du går fram. Där du finns, i din miljö där du finns, bland dina barn, barnbarn i din familj. Där du går fram så bär du på ljuvliga steg. Kom ihåg det, det lilla ljus som du har. Låt det få lysa klart, det gör det säkert. Dela med dig, fortsätt. Fortsätt att vara det ljuset i mörkret. Det är ljuvliga steg du bär på och ta det med dig. Amen. Ja, vi har ett par sånger kvar. Ja, det är starkt. Härligt. Kan inte Martin få sjunga om kören en gång till? Går det bra, tycker ni? Ja, det var 8 stycken, men ja. Det är fint. Ja, det är klart. Det var ju väldigt tryck i det. Jag är 69 år, pensionär. Det var ju nästan som man trodde att man var 68. Det är klart han ska göra det. Kom igen, Martin. Och så är du med oss nu då. Åh, halleluja, snart ska dagen gry. Har du hört? Jesus kommer ut på brösten sky. Jag förror, jag längtar hem från tårans land, där vi hem till himlens ljusa sköna strand. En sista gång, kom igen, Martin. Snart ska dagen gry. Vilket löfte! Ja, Jesus kommer ut på brösten sky. Tusen tack. Ja. Nu förstår ni hur vi har det på släktfesterna. Ja, du förstår. Där behövs det bara några goda ord om Herren och sen är det full fest för oss. Är det inte gott? Ja, du ska inte vara rädd och tänka, vad i hela världen har jag hamnat? Nej, det är Jesus, det är budskapet om honom. Sen om det är pop eller rock eller visa eller country eller vad det nu vill vara. Så det innehållet du kan ta emot dig, det är helt befriande och kemiskt rent, eller hur? Fantastiskt, ja.